anskaffa sig gentemot USA genom att hålla sin valutakurs på en konstlat låg nivå som bestäms av Kinas regering och som därmed ger Kina ett konstlat övertag i handeln med USA. Den frågan om valutakursen har idag varit ett av huvudämnena i mötet mellan USAs president Obama och Kinas president Hu Jintao. Stora delar av USA kräver att Obama ska försöka göra något åt saken när han är på sitt första besök i Kina. Men president Hu Jintao nämnde inte ens växelkursen när han och Obama idag stod bredvid varandra och kommenterade sitt möte i Peking. Istället siktade Hu Jintao in sig på vikten av att undvika protektionism om den ekonomiska krisen ska kunna lösas. Och det var egentligen en motattack mot Obama. USA har nyligen infört nya strafftullar mot kinesiska varor och det har väckt kinesisk vrede. Det ser onekligen ut som att det fortfarande gnistar en del i det förväntade ekonomiska samarbetet mellan de två ekonomiska stormakterna. Staffan Sonning, Peking. På torsdag så ska statsminister Fredrik Reinfeldt i Bryssel leda det EU-toppmöte som ska avgöra vem som blir EUs valde ordförande och höge representant. Alltså i praktiken EUs president och EUs utrikesminister. Kandidaternas partifärg med uppdelning i en borgerlig och en socialistisk kandidat är det som avgör mest, som Fredrik Reinfeldt idag till riksdagen skrivit. Det som sätts först av alla är partifördelning. Vilka namn det handlar om vill Reinfeldt inte säga något om idag. Han räknar med att presentera sina kandidater när regeringscheferna sätter sig vid middagsbordet klockan 6 på torsdag kväll. De som vill att ett av de två toppjobben ska gå till en kvinna fick idag besked om att det är mindre troligt. Även om svarar jag på frågan om jag är beredd att slå fast varannan damernas. Nej, det kan jag ju inte säga, därför att då har jag ju rimligen inte förstått mitt uppdrag. Återigen, jag ska lyssna in vad 26 stycken kollegor säger. Slutsatsen att det inte blir någon kvinna på de två toppplatserna bygger på att det bara finns enstaka kvinnliga kandidater. De namn som diskuteras mest som valordförande är den belgiske premiärministern Herman Van Rompuy och Storbritanniens före premiärminister Tony Blair. Men Blair anses av många nu vara borta ur leken. När det gäller EUs utrikesminister har hittills Storbritanniens utrikesminister David Miliband diskuterats mest. Men Miliband själv har sagt att han inte är intresserad. Fredrik Reinfeldt hoppas på ett enhälligt beslut, men det kan också bli ett avgörande via röstning. I så fall är läget att Sverige har 10 röster av det totala antalet 355 röster. Reporter Herman Meltzer. Och där avslutas den här sändningen. Producent Ola Henriksson. Du lyssnar på Radiohuset med Hasse Andersson. Som den närmaste tiden ska berätta hur man går tillväga för att få lite lugnare här på Hisingen. Tidsledare och folk som engagerar sig mer om det om en liten stund. Musik först bara. Hallå bebisarna. Hej bebisarna. Kan ni komma ut? Kan ni komma ut? Hej Tumpa. Hej lilla kom. Tumpa, kom här. Hallå.
Hej killen. Hej bebbarna. Hallå bebbarna. Hallå. Hej. Oj. Hej. Kommer du kissa det du? Du, vad har ni gjort på STM då? För att få in